Vem är du då? Berätta. Jag heter Oskar Sörström och är 19 år gammal och jag är här första året och jag spelar polis, alltså Krupke. Jag är också med. Jag heter Jan Karell och jag har varit med några år. Jag kommer inte ihåg, jag tror det är 14:e året. Och jag är också en så här polis som håller på och så här. Jag är nog bara med, för jag brukar vara med. Det som jag visste om Västra historien när jag hörde att det skulle vara det, så var det att det var något gängkrig. Så tänkte jag att nu blir det våld. Och så blev det inte så mycket våld, utan de sjunger istället. Men jag visste att det var en musikal också, så det är ju helt sant. Vad vet du om Västra historien? Före du kom hit. Jag visste ju att det var liksom att det har gjorts en film på det, men jag har ju aldrig sett en film eller någonting. Det är så Romeo och Julia grej, det vet jag att det var. Ja. Hade jag hört någonstans. No, ja. Men inte orkar man ju se. Filmen är gjord någon gång på 60-talet. Ingen orkar se på så här gamla filmer. Hejar klackar tar mitt ideal. Staden skackar att förse. Jag heter Sofia och jag spelar Oriana som är en jetsflicka. Och jag heter Emilia och jag spelar Velma som är Riffs flicka. Och jag heter Melissa och jag spelar Pauline som också är en jetstjej. För mig har West Side Story alltid hängt med bland mina favoritmusikaler. Så där att, jag har alltid tittat på den. Och det där. Så när jag fick höra att den ska göras i år på Rasenborg så tänkte jag att nu ska jag vara med. För att den ligger jättenära mig och det är helt fantastisk musik och roliga scener och mycket action. Jag tycker att just musiken är krävande, men det är ju också det som gör det så bra. Att det har varit nog liksom svårt i vissa danser att få det liksom, att kunna räkna stegen och när kommer vilket steg och sånt. Det är nog det är krävande. Det är nog mycket utmaningar i alla fall, tycker jag, i år. Eller sådär att musiken är så pass, den är ganska invecklad på sina ställen och det har varit mycket att lära sig och få koll på något sätt. Och sen blir det ju mycket att sitta och vänta också, så det är också på sitt sätt krävande att man inte är på scenen hela tiden, men man måste ändå liksom vara aktiv och vara på fokusera och vara alert. Det finns många orsaker till varför man ska komma och se den här pjäsen. En sak tror jag i alla fall att det är så många unga med på scenen och det är en fantastisk energi som kommer av det. Och jag tror att det blir väldigt njutbart att titta på. Och så är det ju mycket drama och intriger. Och den här berör. Ja. Och som sagt igen, musiken är helt fantastisk och det där. Det finns otroliga dansnummer och ja, den här pjäsen har nog hela paketet skulle jag säga. Du kan! Bye bye! Tusen tas blommor i barrum. Tusen tas ruckel i barslum. Alla har bil.